Här är han ju riktigt bra, Hjalmar Jonsson. Han har gjort flera sådana här mål. Och oj, han gjorde det senaste matchen också. Nej, nej, gjorde han fel domar. Så har vi en varning på en dansk. Han visar rött fast ja, det han blir lite fel. Balans nu domar riktigt. Han, jag tror att han får ta där och tagga ner lite grann Sven Martin Åkesson, gode domaren, för att hitta rätt in i matchen igen och inte börja vifta med kort i en träningsmatch för mycket. Nej, men han försvårade lite för sig själv. Nu ska vi vara tysta här, för nu är det dags. Nenad Novakovic in istället då för den här intressant målvakten Jesper Hansen som fick kliva av, och frisparken kommer, och det är ribban ju från Hjalmar Jonsson. Ragnar Sigurdsson då. Olsson. Elmar Bjarnarsson. Ska vi se om man kan göra något bra utav det här då. Han har ju haft fina inlägg tidigare i matchen. Han är snabb i fötterna där borta. Lyckas lösa den här situationen väldigt bra. Han ger sig inte heller. Och det var det han inte gjorde förra matchen heller, när han löpte både i offensiven och defensiven. Hjalmar Jonsson hade väl en i ribban där då. Nu ska vi se om den sitter under ribban. Det gör den. Och den sitter i mål också. Hjalmar Jonsson gör 1-0 för IFK Göteborg i den 25:e minuten. Nej, det är bara att applådera och bua och bocka. Han är, som vi sa innan, fantastiskt fin fot och bara smeker in den i murens hörn så att säga. Så att riktigt, riktigt bra frispark. Men Kalle Svensson, nej, den är bra. Den är bra. Är den verkligen det? Når han den? Jag tror jag tog Kibebe in i före. Nej då. Nej, det gör han inte. Det är Elmar du pratar om. Ja, det han är snabb. Vi får tajma honom på 100 meter nästa gång. Och det där är riktigt snyggt också. Kan han få in den här bollen också? Han får in den förvisso med lite lös längs marken. Men det är ändå en mycket bra kämpa och mycket bra insats av Elmar Bjarnarsson, islänningen. Gustav Svensson har en bra löd i bössan, men den gången fick han inte den rätta träffen. Bra boll ut på kanten. Nu får vi se vad offensiven där. Han handen knappt inhoppar ändå i Henrik Kildentoft. Så att vi fick inte se så mycket av hans kvaliteter i löpningarna, utan var mer en räddning från sidlinjen. Hussein. Nära att den låg Per Eriksson där, men Kibebe emellan och kan ta bollen. Olsson då breddar ut till Selakovic. Han kan skjuta från det läget, gör det också. Men Stockholm är i vägen. Vilket tror jag är bra både för han och för laget och för Janne. Skjut, skriker publiken när Selakovic kommer. Han får tillbaka bollen, men då trasslar till det. Hussein fyller på där i alla fall, gör det bra. Ja. Fler också kan skjuta mål. Gör han där och under målvakten. Nej, en gång. Ja! 1-2-0! Tobias Hussein gör mål. Ja, vem annars? Trippelchans egentligen. Det är både han och Selakovic. Men lite tur får man ändå säga. Får med sig den bollen där. Och, ja, han noterar att det är målskytt den här matchen också. Zoomar de med bollen, en av de som har kommit in för danskarna då, till Pia Bengtsson. Bengtsson in med den där och den. Oj. Bra, det är mål, ja, för det danskarna är, och det är, ja, mycket bra nick där. Bra inlägg av Pia Bengtsson. Andra gången han kom upp i denna matchen egentligen. Första gången för några minuter, sen slår han ett jättebra inlägg egentligen som de inte går på. Och det här andra inlägget han gör nu blir det mål på. Så att han ska upp mycket, mycket mer tycker jag då, Pia Bengtsson, när man har gjort i matchen.